Han älskar Malmö FF och han är duktig på att måla. Därför var steget inte långt till att förverkliga idén. Att smycka de betonggrå trappväggarna på Swedbank stadion med de ljusblå fotbollshjältarna. Det finns väldigt många ytor på stadion då, som är rätt gråa och trista och det känns lite ofärdigt. Så att, det är väl en tanke som jag har haft väldigt länge som jag har delat med många andra. Att göra någonting finare liksom, för att bidra till en form av MFF-identitet. Vad säger folk som går förbi här? En del personer har spontant stått och applåderat när jag visst staketet och de har visslat. Och så här. Men de allra flesta stannar till och vill prata lite grann. Hur lång tid tar det att göra de här två stora väggmålningarna? Jag skulle tro att det slutar nu på ungefär en strax över 200 timmar per uppgång. Så att det, ja, det tar sin tid. Här ser vi då Daniel Andersson, Christer Kristensson, Guillermo Mollins, Janne Möller, Marcus Rosenberg och Bosse Larsson. Egon Jönsson, Kjell Rosén, Lasse Larsson, Ingmar Erlandsson och Erik Nilsson.